Jag tycker det är dags för att öka antalet lag i elitserien från 12 till 16. Jag tycker i debatten i svensk elitishockey att det är dags att förflytta den från konkurrensverk och marknadsdomstolar och portade NHL-spelare till svensk elitishockeys utveckling. Det är dags att öka konkurrensen genom att bjuda in fler lag att vara med i hockeyligan, och det är inte de 12 elitklubbarna själva som ska bestämma om de ska bli fler eller inte. Detta är ett ansvar för elithockey i Sverige som helhet. Dessutom vill jag se ett ökat intresse. Varför hålla regioner i Sverige som kan ta fler lag än ett utanför? Jag tänker på Skåne, jag tänker på Stockholm och Dalarna till och med, som ju har noll lag för tillfället. Öka 12 till 16, jag ser faktiskt inga riktiga nackdelar. Frågan är vad förbundskapten Per Mårts tycker om denna idé. Jag tror att det skulle kunna vara läge att göra någonting, för jag tror att det handlar om att få flera delaktiga i svensk hockey helt enkelt högre upp i hierarkin. Så att jag tror mycket väl att det finns möjlighet att utöka ligan för att få fler att vara med. Det finns ju väldigt mycket människor vi bjuder in i sådana fall i hockeyfamiljen. Vad ser du för fördelar respektive nackdelar med att ha flera lag? Jag ser väl inga nackdelar egentligen, tycker jag, utan det är väl klart att det blir fler som ska dela på pengarna, men det blir säkert också större inkomster om fler får vara med. Så att jag tror det handlar om att höja blicken lite grann och se till att svensk hockey tar den här enorma farten igen. Som vi har det bra, men vi kan bli ändå bättre. Vettiga ord från Per Mårts, förbundskaptenen. 16 lag innebär alla möter alla fyra gånger. Vi landar in på 60 omgångar och slipper dagens märkliga system där man möts fem gånger. Ibland tre hemma, ibland två borta och så vidare. Lite grann beroende på. Så här skulle man kunna genomföra hela idén dessutom. 8 lag till slutspel precis som idag. Det är inte rocket science på en enda punkt. 4 lag har spelat klart, lag 9-12. Det är en känslig fråga eftersom det handlar om mycket intäktsströmmar som försvinner när de här 4 har slutat spela. Där kan man möjligtvis diskutera om att öppna det här strecket uppåt. Jag är inte färdig med den planläggningen ännu. Här kommer det bästa. 4 lag till play-out. Vad är play-out? Ja, de 4 lag till spela bort spel, om jag kallar det för det. Lag 13 möter lag 16. Bäst av 5 eller bäst av 7 spelar ingen roll. Hitta på ett vettigt system. Lag 14 möter lag 15. Vinnande lag, grattis, ni är kvar i elitserien ett år till. Förlorarna, de möts i ett helt avgörande play-out-spel där förlorande lag åker ur. Vad händer med allsvenskan, undrar ni? Svaret är att allsvenskan får själv bestämma. Men ett lag ska upp från allsvenskan. Vill de spela en rak serie, ta upp det laget som vinner, fine. Vill de ha en finalmatch mellan ettan och tvåan eller kvala sig fram på annat sätt. Men varje år åker ett lag ur och ett lag kommer upp. Där, Tommy, har du idén. Räddningen för svensk elit i hockeys framtid. Det var tydligt, minst sagt. Mm, tack. Verkligen. Kan vi göra så att vi kastar in Leif också, som är van att sitta i den här studion ifrån Skandinavien. Så kan vi dra igång debatten rejält. Och tankarna kring det här med 16 lag i elitserien. Om vi bortser från själva playout-systemet där och tänker oss själva utökning. Vad säger du, Leif? Jag tycker att det är helt riktigt. Lasse Granqvist är ju en klok man i de flesta fall, och idag tycker han är särdeles klok, därför jag håller med honom. Jag tycker att man ska utöka elitserien. Jag tycker att det finns lag som är kvalificerade till det. Sen hur man ska göra med de här playout och de här lagen som inte får vara med kanske och spela hela serien ut, så att säga, eller som blir vilande efter serien, det kan man diskutera. Ja, nej, jag tycker det är bara vansinne att inte de här lagen med stora, fina hallar, jag tänker på Leksand och Malmö, och, alltså det är vansinne att de ska spela i en lägre division. Det finns utrymme för fler lag, helt men klart. Men alla så kloka hockeyförståsigpåare, inte bara vi utan även andra, är inne på samma sak. Varför sitter vi där vi sitter nu då? Vad säger du? Det är ju intäkterna, helt klart, som hockeyligan får. Alltså, man vill inte dela med sig av den pengen. Nej, men det finns ju i grunden ett beslut av Konkurrensverket där marknadsdomstolen har yttrat sig på Konkurrensverkets linje i första läge. Vi väntar på det finala avgörandet. Men det är ju, innebär att hockeyligan sitter och bestämmer över sig själv just nu. Mm. Det vill säga att det är de som bestämmer om de ska bli fler eller inte. Och då säger de att nej, men varför ska vi som har pengarna här vill inte bli flera just nu. Vi vill inte dela med oss till flera. Men jag tror att det är fel tänkt. Därför att jag tror att intäktsströmmarna i sin helhet kommer att öka när man ökar från 12 till 16, därför att intresset blir så mycket starkare. Du kommer få fler intressanta matcher, fler derbymatcher, fler karaktärsmatcher. Vad tänker du om det, Leif? Ja, det jag kan tycka är i
en del i den här upplägget är att det sista laget i elitserien, för att just tillgodose elitserieklubbarnas önskemål, nuvarande elitserieklubbarnas önskemål, det var att de som kommer sist i elitserien får möta allsvenskans segrare i bästa 7 matcher för att verkligen se vilket lag som är kvalificerat att gå upp. Det skulle innebära en ytterligare, så att säga, playout-serie då? Ja, det kan man diskutera. Jag är ju i grunden så här, jag tycker att vinner man underliggande division ska den föreningen avancera till högsta ligan och så hitta ett system för det. Men jag är helt öppen för det. Men den viktigaste grundförutsättningen tycker jag är, som Per Mårts också inne på, bjud in fler i den allra finaste hockeyfamiljen. Ja, bjud in fler att vara i elitligan. Ja, jag kan tycka också att det blir extra tydligt den här säsongen, eller vad tänker du, Leif? Att det känns så tokigt nu när det är så starka varumärken utanför elitserien också. Leksand, Malmö, Djurgården, Södertälje, anrika klubbar. Och att det blir en väldigt skjuts i serien under och att det är lite besvärande för elitserien. Ja, jag tror dessutom, som ni är inne på också, att det skulle generera intäkter som skulle bli större, och därför skulle det finnas stora pengar för alla lag att dela på, så att få in de här starka varumärken skulle också öka affärsmässighet. Men nu är vi så överens här, men hur kan man nu få så att det blir så här nu när hockeyligan, när klubbarna kan liksom rösta bort det hela? Ansvaret är Svenska ishockeyförbundets, ansvaret är distriktsförbundens. Därför att de måste markera att de inte tycker att det är okej att vara i en verksamhet. För det är ändå deras serie, det är ändå de som äger serien. Det är en avtalsmässig relation det här. Nu kommer nog Jörgen Lindgren på hockeyligan ringa till mig och säga, men Lasse, har du inte koll på avtalet? Det är vi som äger serien. Ja, men någonstans är, men alltså, jag tror att hockeyligan är vinnare på att bli fler. Elitserien är vinnare på att öka från 12. Vi är överens om det, men hur ska det då bli så? Ja, makten har ju förskjutits till hockeyligan, så det är ju hockeyligan som helt enkelt måste ta det här beslutet. Jag tror den här säsongen också har skapat den debatten mer än någonsin. Inte bara Djurgården som är en maktfaktor i svensk hockey. Leif får sista ordet. Varsågod, Leif. Nej, men jag håller med. Det är Svenska ishockeyförbundet som äger svensk ishockey. Och det är de som måste formellt ta beslutet via årsmötesbeslut till exempel. Jag tycker att Christer Englund, tack Leif, du fick det sista ordet. Det här är en bisats. Jag tycker Christer Englund, lyft luren och ring upp hockeyligans vd och säg, vi behöver ses. Och så säg så här, du, det där avtalet vi har, vi ska nog se över det, hur det ser ut. Därför att jag tror att vi behöver ta ett större ansvar för elitishockey. Ska vi ändå gissa att Jörgen Lindgren och company håller på med efterforskningar och diskussion. Alltså frågan är upp. Det är mer diskussion kring det här med fler lag än någonsin tidigare. Mm. Så är det bara. Vi pratar alltså om vdn i Svenska hockeyligan. Det var mycket intressant att tänka till kring det här från 12 till 16 lag. Jörgen Lind. Om en stund så ska vi spela igen i Skandinavien. Frölunda leder ju med ett mål mot noll.